din stora leverans har kommit. Ska vi börja med plagg nummer ett då? Mm-hmm. Topless. En topless-klänning. Mm. Ja, men hallå, jag var välkommen till en ny video hemma hos familjen Arkombe. Och idag är det som lovat en hall med bara Bella, hennes tjejin. Jag vet inte hur du tar det så här, shopping. Hon har stört mycket kläder, så att ta lite popcorn, chips och förbereda för en riktigt ordentlig genomgång. Just nu håller jag på att öppna poolen. Mer uppdatering om poolen en liten stund. Men får ni med nu på onsdag, denna släpps på lördag, onsdag så kommer vi åka till Grekland. Hela familjen kommer åka till Grekland och det kommer komma en del video på dig nu här efter. Så, släng tummen upp och prenumerera på kanalen så du inte missar det. Och ja, släng mig igång i ett avsnittet. Ja. Tjena, tjena och varmt välkommen till en helt ny video hemma. Som lovar, kolla här. Och det sjukaste är att vi borde sortera ut alla kläder. Mamma har beställt kläder. Sen kommer Elis kläder lite på. Sen har du beställt, men det verkar ju som om din stora leverans har kommit. Mm. Men vi vet ju inte om du har fått allt. Nej. Det vet vi inte. Så det är ju, ja, som lovat så vi nådde 1000 likes på den förra videon. Så då ska vi faktiskt göra en haul med Bella också på vad hon har köpt. Det här är allt möjligt. Så vi ska faktiskt göra det lite annorlunda. Så vad Bella ska göra nu. Hon ska packa upp alltihopa. Titta hur det ser ut. Sen de hon känner redan nu att hon skulle vilja behålla. Lägger du där borta. Och så sen efter det så plockar vi en och en och testar. Mm. Så gör vi för Bella ska till konfirmationen också. Så vi skulle testa idag? Ja, vi kan testa imorgon också. Yeah. Efter skolan. Det blir läst i detta skall. Så är det lite ljusare ute. Kan bli lite mer på mood också. Yeah. Ska du vara till konfirmationen nu i 2 timmar? Två timmar. Kanske man är lite trött efter det. Ja, nu vill jag öppna. Okej, okay. Ska vi börja med plagg nummer ett då? Mhm. Alltså man glömmer vad man har beställt. Mm. Ja, precis. Det är bara... Den ser ju jättesom ut. Fancy. Mm. Ja. Hur känns det i kvalitet? Känns det något som man... Ja, men då känns det ändå nice. Nej, nice. Good. Tyckte du var fin? Ja, jag tyckte den var jättefin. Ska vi lägga den med påsen? Om du lägger den där så kan vi lägga påsen, den på påsen så att säga. Så har vi en hel. Sådär, ja. Nice. Mm. Där har vi en som Elis har fått till exempel. Ja, det här jag har fått. Det fick du med denna stora leveransen. Ja. Och har vi min mamma också. Men de var snygga ju. Ja, men det är bra med en andas också. Så de, är det här en klänning? Mm. Ja, men lite... Topless. Heter det? Topless. En topless-klänning. Mm. Det är det senaste. Vi sätter ju modet här redan nu, så topless-klänning är det senaste. Kom ihåg det ordet. Topless-klänning. Alla vet vad det är. Vet alla vad det är för någonting? Ja. Okej. Okay. Det hoppas jag. Ja. Om ni alla vet det så kan vi få en kommentar vad en topless-klänning är. Nej, det ser ut som en väldigt... Är det så topless-klänning? Det ser jättestor ut. Ja, det ser väldigt stort. Men du kan nog här. Det finns ju band här. Hallå. Aha, okej. Okay. Så bredaxlad. Det ser verkligen ut som en sån simmar... Så duktig på vinkel. Ironi! Men där var jättefin. Jättefin. Och den färgen är så fin. Beach. Den ser ut som Bella. Det är Bella. Uh-huh. Det är Bella. Kommer du ihåg den att du beställt dem när du tittar på dem? Ja, man bara just... Det har varit nice att se det lite så här före och efter, alltså så här, hur den ser ut på modellen när du tittar på dem. Ja. Och sen hur den verkligen sitter. Upp till bevis. Det är bikini. Mm. Blått är skitsnyggt. Det är min färg. Är det din färg? Ja. Blått är flott. Blått är flott. Det är fint. Ni får tyvärr inte try on på bikini. Nej. Och ni, kom ja precis, kom på privat. Men ni kanske har tur och ser den kanske när vi är i Grekland, vilket vi reser på onsdag. Medan ska använda på alla bikinis som är i Grekland. Yep. Men hon köpt 7 bikinis, en bikini varje dag. Det här är sån kjol som är shorts. Ja, men det är ju smart ju. Ja, så det är... Då kan man ju typ jula och, ja, och sånt utan att visa att du... Här. Hur går det med dem? Här, du tar byxorna under. Har du byxorna på dig under nu? Nej, men jag tar dem. Ja, okej. Okay. Fast den här känner hade jag velat testa nu. Ja, men vill du testa den klänningen nu? Ja. Ser ut som en studentklänning. Studentklänning, men har vi inte den här på student? Jo, blått kan man, ljusblått kan man ha på student. Ja, det kan man inte ha. Nej, man har vitt. Nej, man har vitt. Okay. Ja. Ja, men om du vill prova den nu så prova den nu. Du har ändå på dig bikini under. Så att, och under tiden... Bella provar, ska jag faktiskt visa här ute. Nu vet du att vi har vårt intro fortfarande i skidåkning.
Men det är ju typ så 20 grader varmt ute. Men vi spelar in nytt intro när vi är i Grekland. Så i samband med den nya Greklandvideon som kommer komma, så kommer vi ha ett nytt intro. För innan hade vi ett nytt intro på vintern, ett intro på våren och ett intro på sommaren. Men nu kommer vi ha ett sommarintro som kommer vara hela vägen fram till september. Det krävs rätt mycket och alltså, det tar mig rätt mycket tid att spela in intro. Hela familjen ska vara med liksom. Vet du vad? Jo, vi har precis öppnat poolen och så här såg vår pool ut när vi öppnade den igår. Okej? Okay? Och 24 timmar senare ser den nu mer ut så här. Så nu är den fortfarande lite mjölkig, men det kommer försvinna sen på grund av att det var ett högt pH-värde i poolen. Då blir det alltså algavlagen som gör att det blir mjölkigt, men får ge den i 2-3 dagar. Så. Men nu ska vi se hur Bellas klänning ser ut. Det var ju sjukt snygg. Flytta på det. Oj, han är trevlig. Eller hur? Den var fin. Den var riktigt snygg. Tyckte mamma? Den var jättefin. Så vi vill testa en här, så vi får se om hon får lite feeling här och testa lite fler innan. Hon har ett par till att testa. Vi ser hur långt vi hinner innan konfirmationen, hoppas jag, men innan du ska till kyrkan. Jag måste gå ganska, ja. Om inte du kan köra. Den väntar vi att testa. Skorna vill jag testa. Vad sa du? Skorna? Ah, jag vet inte. Jag tror inte man kommer passa. Tror du inte det? Oj. Det är sånt här jävla jobbigt material. Jag tror... De andra skorna istället. De här är möjlighet att skapa min konfirmation. Konfirmation? Jag visste att jag kommer. Jag tänkte bli student. Du och din student. Ja. De var väl ändå fina? Ja, de var också. Bella gillar inte när vi filmar hans fötter. Det är därför man inte som dag, det är därför jag har ballerin på massor av människor. Ja, de var jättesöta. Så det gör så på din konfirmation, med den klänningen? Nej, jag ska inte ha den här klänningen. Man ska ha vit klänning. Man ska ha vit klänning. Ska man det? Som man har på studenten. Okej. Du går inte på studenten, du går på konfirmation. Men det var ju jag som blandade upp studenten och konfirmationen hela tiden. Det här är inte min, det är mamma. Det är mammas. Kom igen, jag ska locka den igen. Du har beställt någon hiphop-tröja, mamma. Mamma har beställt en hiphop-tröja. Hon sa att du har beställt en hiphop-tröja. En vit hiphop-tröja. Tuptopp. En tuptopp. Tuptopp? Nej. En hiphop-tröja. En hiphop-tröja. En sån som har knuten här nere. Jag får veta vad den är. En tuptopp. En tuptopp. Det är så fint. Jag vill ha en hiphop. Inne. Oj då, är det det? Så det ser inte ut som min stor. Ja, vi lägger den här så får vi se sen. Det här är en... Det är nog mammas, det är nog en baddräkt. Mamma, det här är din baddräkt. Den står i kids på den. Ja. Då är det ju min. Mm. Har du beställt det ens? Ja. Det är nu din. Ja, och det står kids på den. Men det står kiss, jag tycker du sa kiss. Kiss? Oj då, det är en skillnad. Det är min bikini. Men den var snygg. Och bara rätt behövt att bikini. En bikini. Bikini. Var en baddräkt här till dig, älskling. Den här? Ja. Här är vita byxor. Mm. Och det här är inte min. En till hiphop-tröja. En hiphop-tröja till. Fancy. Nice. Massa kläder. Testa. Wow. Oj, flower power. Flower power. Vad är det? Snyggt. Greklandskläder. Ja, det här var verkligen grekisk Greklandskläder. Jag ska bara köpa en sån klänning i Grekland. De är jättemånga. Vilken då? Ja, men tjena, vi filmar. Nice. Det är en sån. Ja, precis. Ja, men det är därför du har klänning. Du har den klänning där och sen har du till det här till kvällarna. Ding, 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 ding. Du har satt... Ja, det är en sån kjol i svart. Okay. Ja. Det är den vita i svart. Ja. Måste ha båda färger. Såklart. Bara ha en färg. Nu är hiphop-tröjan. Det var en bikini till. Mm. Bikini. Bikini. Ska du öppna den, Elisa? Va? Det är typ rosa tröja. Mamma! Jag har mycket behåll till. Hiphop-badrätt. Spottade på rätt håll, såhär. Oh, det var jättesatt. Kolla, såhär ser det ut. Jaha, det var jättefin, den tröjan ju. Oh, det är den där vita kjolen ju. Ja. Den är... Vad snygga. Tycker du om vi var? Jag har fått den här fler.
Stepp. Var det någon mer hiphop-tröja? Nej. Nej, nu har vi här en baddräkt till. Vad var det? Så sa du fick till eller? Nej, det är som när man har runt fötterna. Aha. Så man är lite fancy, du vet. Jag tänker att man får tänka långt. Ja, precis. Man kan inte tänka kort. Tänker man kort så... Det blir kul. Oj, vad flög. Ja, men fan vad smak. Ändå. Som denna. Ja, ja precis. Så det ser ändå lite fancy ut. Ja, så ser man lite så rik ut. Jag har snek runt fötterna. Vad sa du, Gumman? Den är jättefin. Till rosa kjol kanske. Ja. Det är som att jag har runt armarna. Mm. Kommer verkligen vara i Grekland alltså. Ja, det är som grekiska färger också. Hur vet du att det ska vara på benet? För att jag beställde. Alltså. Det här var en mankini. Har du beställt två sådana eller? Nej, det är inte samma. Bagini. Nice. Var det jag som var redo på Grekland? Va? Zelda, vad har du fått för dig igen att bita sönder grejer? Va? Det är bra. Jag Zelda har nu haft en period där hon har faktiskt varit så, typ, inte bit sönder någonting. Men nu har jag plötsligt hittat man saker överallt där hon bit sönder. Det är perioder. Ja. Och då kanske ni undrar liksom var Zelda ska vara när vi ska åka på semester. Zelda ska vara på ett pensionat. Ett hundpensionat. Tillsammans med Rocky, vår granna som ska åka med deras hund. Och det som är så bra med det här pensionatet är att det är liksom typ bara 4 hundar som är på det här pensionatet under den här perioden. Och där de... Ja, skitsamma. Hon ska vara där i alla fall. Vad gör du nu? Ska du testa någonting? Let me go. Vad säger den då? Jag testar. Den var skitsnygg. Den är nästan lite kort, väldigt kort. Det här är så Bella. Mm, det är den faktiskt. Den är med Bella. Lite bell. Du kan ta och pröva den tillsammans med de vita byxorna kanske. Eller en kjol. En bit kjol kan du stå. Precis. Kolla. Det är nästan bara bättre att göra så här. Jag kan kombinera liksom hur du har tänkt dig när du köpt det. Bevisvis var det något sånt som var. Du tyckte inte den var fin. Jag tyckte den var fint i den här kjolen. Tycker du inte? Det här gammeldags med det gammeldags vita. Men kolla. Ja, bara en sån underklädd. Vet du hur skönt det är? Ja, men jag kan tänka mig det. Det är ju också tryggt att ha det. Ja, det ser likadant. Ja, den kommer vara skitsnygg till den här. Okej. Okay. Jag tyckte det här gammal krämvita tillsammans med det blå är faktiskt skitsnyggt. Ja, men jag tyckte inte det var fint. Ja, okej, okay, ja. Lika mycket som du inte får lov att tycka det är fint, får jag tycka det är fint, eller hur? Det är jag som ska ha det. Ja, men jag får väl ändå tycka det är fint, eller? Kanske. Oj. Va? Har du laddat? Nej. Vi hjälper dig med den där bak. Jag tror den ska väl spännas upp, eller? Så att det blir liksom så lite knutigt. Oj, så ja. Så ja. Så, eller? Ja, men man ska se om man knyter den. Precis. Har du ingen kjol? Nej. Kjol? Jag vill kunna ladda. Ja, det är ju en snygg strandtröja. Underbyxorna. Det ser ut som sådana... Det är nice att ha någonting som sitter åt. Ja. Svätarna. Eller kolla, så här är den vita kjolen. Ja, det var ju jättesnyggt. Det var riktigt snyggt. Så här, nu har jag ätit middag. Spaghetti och köttfärssås. Jag har ätit köttfärssås runt hela huvudet. Fortsätter vi. Det var så jättefin. Jag tyckte det var fin. Tummen upp. Tummen upp. Prenumerera. Det var en av mina favoriter. Efter den blå. Efter den blå. Ett. Klämming nummer. Jag vet inte hur många klämmer jag har då. Det är 1, 2. 4. 3, 4 klämmer. Kan du dansa så länge, Lisa? Ja. Lite en TikTok-dans. Kan du någon? Okej, bostein, hörs det till dig. Den där som vi gjorde. Vad tycker vi? Vad tycker vi, Elis? Agadino. Den var jättefin. Den här menar jag. Abarakadabara. Barumba. Abarakadabara. Vad var det någonstans? Spelar är det... Vad sa du? Men jag passar inte att testa de här smålinnen. Okej, okay, då har vi testat alla klämmingarna och en kjol. Sen, de är ju rätt lätt sen. Det är ju bara en kjol på det. Sen kör det igenom alla i Europa. Ja, men vi gör det sen. Nu ska vi snart. Ny dag. Kolla, poolen. Uppdatering. Nu börjar man se trappan så smått. Men det är riktigt skönt väder ute. Nu ska vi fortsätta. De här har jag fått från Kina. Shorts och... Ja.
Sitter mamma och sänder. Hallå. Du ska kolla på de här topparna som Bella hade beställt också. Har vi då en av dem. Mm. Den är snygg. Den visar väldigt mycket. Men den sitter i Grekland. Den sitter grundsatsen. Den Grekland. Jag ser att den är knäppt fel. Med BH. Ja, det är bara typ... De missade att det var en som knäppte den andra. Men som tur ska ingen kolla där. Så det är okej. Ja, men jag bara såg det. Menar, det var väl snällt om man säger det. Du kan visa det badet. Ja, du kan visa det en badet då. Medan Bella böjde om. Okej, här är en badtopp. En badtopp. På andra sidan. Där, okej. Okay. Badtopp, ja. Och sen ett par badtrosor till. Mm. Och exakt likadan i de här färgerna. Okej, det vet vi. Och sen den här baddräkten. Den gillar jag. Den var skitsnygg. Jag gillar med dem. Det var alla bad jag beställde. Snyggt, utan fick jag alla mina grejer. Alltså, vad tyckte du om det här? Fick jag då? Har du visat hur, vad du fick? Nej, jag har bara shorts här och sett set med skjorta och shorts. Ja. Har vi en topp till? En bild här. Den var skitsnygg. Mm. Det var någon vit också va? Den där var den sista eller? Ja, jag tror det. Mm-hmm. Sen en vit skjorta, par shorts, t-shirt, linnebyxor, skjorta, t-shirt. Ska du ha det i Grekland? Yes, min Greklandspackning. Sen var ju, vet hon, Linda var så snäll och skrivit så packlistor till oss. Ja, har vi Andreas packlista som har skrivit om. Hudlotion, bodylotion. Snyggt. Ni har såsen. Den var så jättefin. Är det här är din? Det är min, vad jag med mig. Och sen det här är... Oj, låg den så länge. Och... Bara jag kan lycka. Och mamma tog den där lappen till... Ja, men det är du, mamma och Bellas packlista. Så kan ni, jag kan kopiera den om ni vill. Ja. Så kan ni ha varsin. Ja, men det var allt, Bella. Du har köpt. Gött. Då tackar vi. Då taggar vi för Grekland. Vad är din packlista? Där är den. Jag tänkte kopiera den i två kopior till. Då ser jag honom. Men vet du vad? Det här var allt för den här videon. Ta och glöm inte och tumma upp videon. Och prenumerera på kanalen så ses vi i nästa video. Med Elis. Så hej då! Hej då.